på er och varmt välkomna tillbaka till en ny video. Jag hoppas att ni mår superbra, det gör jag också. Jag håller på att dricka lite te just nu, ska göra lunch och sen ska jag faktiskt åka iväg upp till Norrlandsskogarna. Nej men, inte riktigt. Men jag ska föra upp till Boden är tanken i ett par dagar. Och sen ska jag åka till Jämtland och vara där ett par dagar innan jag sen åker ner till Stockholm och gör en helt crazy sak som jag aldrig trodde att jag skulle göra, helt ärligt. Men ni ska få se det när jag kommer tillbaka från Norrland, helt enkelt till Stockholm. Jag skulle åkt för typ 4 timmar sedan, men jag är så seg idag alltså. Jag håller på här och fixar istället mina blommor lite grann. Jag håller på att vattna dem och ge dem lite solsken. Shit, vad duktig jag blivit på att hålla blommorna vid liv tycker jag. Förutom den här har börjat att ruttna lite grann. Men annars så tycker jag att de har hållit sig väldigt bra. Det är nämligen så här att nu när jag ska åka upp så tänkte jag även hitta lite parkeringar att stå på vägen. Så att jag tänkte stanna typ i Hemnösand kanske för första natten. Och sen kanske i, eller Hudiksvall, jag vet inte än, jag har inte bestämt 100%. Men någonstans där så tänkte jag, så jag håller på att kolla lite på den här appen som jag visade er förut. På bra ställen att parkera på längs vägen. För det är nämligen så att jag ska på studentkalas. Och därför behöver jag kan inte bara chilla runt hur mycket som helst, utan jag behöver åka dit i en viss fart liksom. Här inne var det mörkt. Men jag ska i alla fall förbereda för avfärd. Och min tanke var att jag skulle fylla på vatten och sådana saker. Och det är ju typ det, allt är klart. Liksom, jag behöver aldrig göra någonting mer för att allting är klart hela tiden liksom. Men jag tror att ni har sett mitt vatten va? Flera gånger. Kan ju gå bak och titta. Jag tänkte att jag skulle köra fram bilen lite längre fram här i grind. Här vid grinden. Så att vattenslangen når till baksidan av bilen liksom. För det är ju där bak som jag fyller på vatten. Så vi kan gå och kolla hur det är. Hej Milan! Här ligger min älskade hund och bilar. Hej! Solar du? Nu är det kaos här inne. Jag har massa vinterkläder typ, eller såna här one piecear. Och massa saker som jag inte använder. Men jag får rensa det här sen. Men jag har, ni ser här i vattennivån nu. Och jag har en dunk kvar, de andra två är tomma. Så att jag ska fylla upp alla tre så kommer jag klara mig i ett par veckor faktiskt. Innan jag behöver fylla på igen. Så det ska jag göra. Och så ska jag äta min lunch och samla lite energi för att köra. Det är typ, alltså eftersom jag kör så långsamt, det är ju typ så här 10 timmars körning eller någonting ändå. Så att, eller 12, 13, 14, 15 kanske till och med. Så att jag tänkte bara ta allting i lugn och ro innan vi kör. Men jag tänkte i alla fall göra några vloggar på vägen upp för att ni ska se, för att jag ska hitta några mysiga ställen att parkera på. Så det är mitt action just nu, att leta upp najsiga platser. Det hade ju varit nice att se något så här. Men gud. Ser ni vad jag har framför mig nu? Bucket list. Det kanske finns någonting som är uppe i norr liksom. Tänk om det finns värsta parkeringarna. Titta. Norra halvklotet, det är ju där vi är. Hur vackert. Undrar vad det finns då för något kanske. Jag tror inte att vi har isbjörnar i Sverige va? Förresten, jag tror att jag har hittat världens kortaste tröja. Ser ni?
Inte bra. Men wow. Kolla på det här. Nu är det ju faktiskt så högt upp vi ska, men norrskenen brukar ju vara på vintern faktiskt. Gå i jättens fotspår. För över 5 miljoner år sedan täckte ett vulkanutbrott delar av kusten till det numera som är Nordirland med sexkantiga pelare av stelnad lava. Idag kan du gå omkring på dessa trappsteg från det förflutna som enligt legenden är skapade av en jätte. Mm-hmm. Det var ju dock Irland, så det var ju fel. Ja, vi lär hitta någonting på vägen som är fint i alla fall, tror jag. Men vi börjar med att göra lite lunch. Lunch det blev, va? En sallad och lite yoghurt till det. Det är så skönt att inte stressa. För det är ju ljust. Alltså hela kvällen. Så man behöver inte tänka så här. Jag måste åka innan det blir mörkt. Det tycker jag är superskönt. Jag gillar ju inte att stressa. Alltså gud, jag blev så mätt. Alltså helt galet. Men det som är skönt om man äter sån här lätt mat är att man inte blir så här matkomig, utan jag är bara så mätt. Så att nu, oj, nu kommer jag inte behöva äta på hela vägen när jag kör, tänker jag liksom. Det är ju perfecto. Undrar vart vi ska parkera först. Nu väntar jag på, för att jag tänkte ju köra fram som jag sa där, så att jag kan fylla på vatten. Men min pappa kommer snart hem med sin bil, så jag tänkte bara vänta tills han kör in, så kan jag köra fram sen. Nu är ju frågan vart vi ska parkera först. Här har vi ett ställe. Quiet and off the main roads with a view of the sea. Det är så roligt för alla som är från typ Frankrike och sånt som gör reviews på appen. De skriver så här: not good place, too much mosquitoes och sånt. Men är man svensk så vet man att det är mosquitoes överallt. Men jag tror att jag har hittat ett ställe som är ganska trevligt. Ser ut som det i alla fall. Close to the road but a lot of mosquitoes, the rest cool. Det kommer bli antingen den här som ligger vid vattnet. Det är liksom ganska stort här, så att om det står andra bilar så får man liksom plats. Sprida ut sig lite grann. Så antingen där, eller så sparade jag den här också. Och det är ju en sand, eller en strand, ett bad liksom typ. Och då kan man parkera här. Vi får se, för båda verkade vara nära vägen, vilket fall som helst. Så det är ju det som är bra, för då kan man bara köra offroad och sen så parkera, sova, stanna lite och sen köra igen liksom. Awesome! Då är det bara att vänta på pappsen och sen så fyller vi på vatten och drar upp i Sverige! Det här var oväntat. Nu kommer min mormor och morfar. Men nu har jag i alla fall diskat allting. Wow. Och planen var ju att bara fylla på vatten nu och sticka. Men nu är det andra pullar. Nu har jag fått nycklarna till våran stuga i Jämtland. Och ska köra fram bilen för att fylla på vatten. Äntligen. Gud vad så roligt det har varit. Men nu kör vi fram.
ringer Andrea. Det ringer. Vad är det? Jag hör att det dörrar. Ja. Hallå. Wow. Nu är vi på väg. Det var sånt himla kackel där i borta så jag orkade inte filma med hela familjen på besök. Nu har jag precis börjat köra här. Är fortfarande på Ekerö. Klockan är 18:18. Men jag ska säga så här. Gud vad skönt det är. Oj, nu vill jag möta. Ja, det går bra. Häng kvar en spel. Det var min lilla kompis. Nej men gud vad skönt det är att inte stressa iväg. Alltså det är så himla skönt att bara såhär ja men jag åker så långt jag kommer liksom. Alltså det är helt fantastiskt. För jag hatar att stressa. Det är det värsta som finns. Oj, nu står det en stor lastbil här. Okej, ja men nu är vi på väg i alla fall. Så nu kör vi mot Boden. Tut tut. Jag kom på en till grej. Min pappa har släckt min varningslampa om motorlampan har ju lyst. Men den har lyst gult så det har inte varit så farligt. Och nu har min pappa släckt den lampan. Så vi får se hur länge den håller sig släckt. Så ser det ut nu. Nu har jag bara två varningslampor. Woho! Nu har vi full tank också. Oj. Nu har vi precis kommit fram. Alltså jag ska visa. Gud vilket blått ljus ser det ut. Det är faktiskt en jättebra ställe här och det är två andra husbilar som står här också så det känns super safe. Är det bara jag eller är det min bil som gör så att jag ser super duper röd ut? Eller är det ljuset som är här? Ja, vilket fall som helst. Så himla härligt. Nu är vi i Hudiksvall någonstans. Så att vi har kört 4 timmar idag. Och nu ska vi fortsätta imorgon. Men det var allting som jag hade att säga för den här videon. Tack så jättemycket för att du har tittat till slutet. Jag hoppas verkligen att ni gillar mina videos. Och ha det bäst bara så ses vi i nästa video. Ciao!